Så sant. Det är så jävla jobbigt när någon bara DPS instalock. Ibland kommer man ju med fucking fem pers som instalockar DPS och det är så fucking jobbigt. Jag kommer ihåg, det är en av de roligaste kombarserna jag... Snabba Nej fan, det fast det är du sa också... snälla var garden redan ser att det är tower. Nej, det gör man inte så. Eller, jaha. Gör man då? Jo, men det gör man. Nej. Nej, för det är samma bild varje gång man går in på Lidl. Nej, det är ju fucking... Eller... Nej, det är det inte. Nej, det är det inte. Det är det inte. Nej. Vi behöver ingen shield. Jag är ganska säker på det. Eller det kanske... Jo, men det känns som det är olika. Jag vet inte. Jag kommer fan inte ihåg. Vänta, behöver vi en shield tank på den här? Den här är väldigt bra för här, men för kan liksom bara snurra runt. Nej, jag tror inte vi behöver en shield. Kanske, men... Vet du fan? Jag tror fan inte att vi behöver det, för Hansson... Ja, men det verkar som att vi har en hyfsad sargen då. Ja. Men den här mappen vinner jag nästan alltid på också, så. Jag tänker att jag går på high. Mina placement med healers kommer inte vara lika bra som det var för DPS, men det kommer ändå vara bra om vi vinner den här matchen. De är en Reaper boy och de spelar som ett lag i varje fall. Det är intressant. Åh nej, de har en freaky dick i mig. De har typ det fegaste laget som existerar på detta jordklot. Oh ja. De har Brigitte, Moira, mig och Reaper och Sarja. De är så klassiska heroes som man hatar att komma med. Eller komma mot. Har de. Ja, Ryan and Dodd. Deras minst jobbiga hero är död. Jag dog. Fuck. Det här lär inte gå jättebra, känner jag mig lite som... Jag nästan min ulti då. Men nice, jag har 75%. Jag har också jag blir bara fryst och hon håller bara in fryst. Hon håller bara in R2. Och hon är jätteskillad. Ah! Hon bara fryser mig. Yeah! Fortsätt sjunga! Okej, jag menar inte brigand, Sargon. Nej, prata om brigand och fucking ultade. Backa. Men fuck off! Jag blev fucking sönderskörd av både Brigitte, jag menar mig, Moira och Reaper samtidigt. Det är lite ont i själen faktiskt. Kom igen. Du var på riktigt sensa på pointen. Jag tog den en jävla bra bit också. Kom igen, nu kan vi pusha den här. Ja, men det var bra jobbat ändå. Nu pushar vi point. Din jävel Reaper! Yes, jag boppar bort honom. Amen. Jag blir ändå dödad av deras Moira. Fega jävla lag. Jag kan legit inte göra ett jävla piss. När de har deras äckliga jävla nej. Vad så jävla många fire. Åh, herregud. Ja, mig är en äcklig hero, jag vet. Nej, ja, backa då. Group up. Jag var inte på ult här. Ja, jag drar nog också en ult här faktiskt. Vad är det bakom? Man kommer köpa. Det är inte nice. Ah! Men fan vad jag tar damage. Där tjatrar han, ja. Din jävla Ryan. Det här går inte bra alltså. De är något jävla tryhard-lag. Du bara är där uppe! Här kommer nu. Här kommer med på point. Nej! Ja, jag dog. Såklart. Är du legit precis solultan? Ja. Ah, shit. Okej, men det verkar ändå som vi gör det ganska bra ifrån sen. Nja, alltså. Jag blir frysen in! Kom igen nu då! Ta dem! På riktigt, hur fan tog vi bara... Brigand där. Kom igen, vi fucking superultar dem och vi får dem fortfarande inte. Nå men fuck off. Nej, för det är deras äckla... Åh, jag bumpade bort lite. Nice. Han är död. Backa, Sarja! Sarja är fan as hög. Alltså hög på det sättet att hon har mycket charge. Det fattar du nog. Men mig fryser mig!
Nej! Åh, jag tror inte 80% på den fighten bara på oj, wrecking ball här. Ja, de har switchat till en wrecking ball. Kan mig typ byta till, jag vet inte, typ McCree eller någon simple hero. Fucking wrecking ball. Ah! Din jävla girl får boll. Nej, backa, backa, din jävla brygga. Kom igen, jag är snart fucking min ult. Ja, jag har ult när som helst nu. Där har jag min ult. Ah, jag dog. Mig dödade mig. Gud, vad mig shreddar om något. Kom igen då, jag behöver fucking pusha fort. Nej, det är för sent. Nej. Ja, det fegaste jävla pussellaget i universums historia. Sant. Så jävla sant. Vad fan, det jobbiga är att det inte finns en enda jävla May counter. Mm. Det är så disgusting så det finns fan inte. Det kanske är sant att vi behöver en shield tank. Ska vi testa en shield tank? Även om du spelar bra som Hammond. Det blir jag fan med, för jag behöver vinna den här sista matchen. Ska jag testa shield? Ah, nice. Okej, det gjorde du. Han bytte till Farah, men det där kan nog ändå vara ganska smart. Han bytte, okej, Hans. Ah, fan. Ah, ja. Vi får se hur det går. Här kan du få lite epic boops. Ja, det är fan sant. Jag kan få ännu mer epic boops efter vi har vunnit den här. Kommer på nästa. Are you ready? Åh, jävlar, jag är nästan död redan. Fy fan. Min jävla wrecking ball. Gud, Sari är redan as-övercharge. Men jag ser det. Åh, herregud. Gud. Och jag får ju ingen jävla speed. Kom igen då. Point. Åh, jävlar, jag blev helt söndercharged direkt. Men Hans, vad fan. Ett lille re. Jag kommer. Jag speedboostar bara för att fucking regroupa. Nej, kanske inte var så smart alls. Backa, Isak. Kom här, vi regroupar. Vilket... Solintar dem precis. Jag vet inte. Fy fan, vad fegt jävla lag de har. Var de sen efter att ha solintar där? Men kom nu då. Nej, inte need healing. Group up! Får jag säga group up någon gång istället för I need healing? Ja, alltså, jag undrar vad som gör så mycket damage, men det är ju Sarian som har sån extrem jävla hög charge. Och vad han har så är jävligt usel faktiskt. Sarian stundom. Och jag behöver hjälpa på pointen. Ja, men vad fan, alla dör ju direkt. Jag använde just min fucking boost för att komma till spawn, det var inte smart gjort. Ultade legit bara Moira för att överleva och så failade hon. Jag tror det, jag vet inte faktiskt. Alltså, på riktigt! Okej, vi behöver fan få någon super OP push om vi faktiskt ska kunna vinna den här. Okej, jag kommer. Kör någon som har infill, men min sköld är död. Ingen freaking... Men gud, vart är Reapern då? Vart är Reaper? Fan, ta honom. Ta Birgitta då. Nej, och så skjuter jag på fucking Sara-skylden såklart. Så smart. Bra! Bra, Isak. Bra, jag bara pusha point nu. Pusha point! Oh, jag tog precis på point! Bra! Nu vänder vi, va? Nu vänder vi, Isak! Stanna på point, och det är fucking... De pushar ju redan här igen. Men vafan, group up! Får jag säga group up istället? Men kom då. Nej, det är jävla Symmetra. Här kommer Wrecking Ball. Wrecking Ball tar vi. Han dör. Han får dö. Jävel. Dra åt helvete med din fucking Wrecking Ball. Ja, han får sticka. Nej, jag har ni fucking bergen också.
Nice, bra, bra, bra. Det är fucking Reaper och Tracer bakom va? Eller? Nej, det var... Jo, de har en Tracer. Inte dum. Ja, men det är så. Det är en jävla Tracer. Jag kan inte träffa någonting heller, jag har så jävla bra weapon accuracy. Jag har tydligen 33% weapon accuracy! Fan har jag det! Ja. Varför går de fram dit? En jävla bra fråga, de är på en jävla ensam lucko. Han är ju så jävla låg! Han är död. Ja, det där är nice stäger. Nej! Det där är inte nice. Han basically wasted it mot. Ja, fick vara en brygga dock. Nej, vad fan var han tajmar den där jävla... Oh, frick. Det var basically ett fel av sig. Fan! Nej, där blev vi... Nej, jag förlorade vi ju. Nej, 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 nej. Nej, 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 det har inte gjort dem. Jo. När som helst. Låt mig pusta då. Nej, det är inte för... Det är inte kört än alltså! Det är inte kört än! Vi kan fortfarande ta den! Kör du den? Kom igen då! Nej, jag blev fucking headshotad av Hansson! Fan. Och där fick han redan slut igen, ja. Åh oh, nej, nej. Fan fick jag slut så jävla snart. Det här går inte bra. Ja, det där var intelligent. Du går rätt in i den. Ah, ja, jag förlorade. Det var inte så nice. Men det var ju... Jävla match ifrån. Det var sad. Men ah, ja. Ja, fan. Nu är det två matcher ifrån. Det är inte så mycket. Och nu ska jag börja spela tank, vilket nog är med... Support är min svagaste sida, alltså. Eller... Ja, jag fick inte ens se min rank. Tack, Isak. varför lämnar du? Ah, ja. Ah, det där var ju inte jättelyckat, men... Ah, ja, det är kvällen då, okej. Nu vill jag fucking... Alltså, jag kan ju inte heller titta vad jag har för jävla rank, för att... Kan du trycka på search for comp bara för att jag vill titta vad jag har för rank? Mm. Och vem var det för som jag skulle bjuda in? Okej, okay. Nu ska vi titta. Nej! Vad fan! Hade vi vunnit den där matchen tror jag fan jag hade kommit till plater. Jag kom fucking inte ens i plat med support. Jag behöver faktiskt inte vinna en match till. Du kan bara invite honom. Men då kommer ju inte joina. Eller Melvin kommer... Absolut. Han är ju blockat mig så han kommer inte ens få den där inviten, vet du vad? Med det. Eller mot det fegaste laget någonsin. Ja. Det var en äcklig match ändå. Det var en extremt äcklig match. Jag har bara mina tank placements kvar, vilket jag hoppas jag får min högsta i. Malvin hade ringt, men jag ska ringa upp honom. Kommer snart. Okej. Okay. Han svarade inte. Nej, jag vet. Han ville inte spela någon vidare. Ah!
Hallå Vidar. Hej Pitbull Ludo. Jag har hört att det var ett drama. Mellan vem? Mellan Elias Afenovers och Hydra? Nej, mellan dig och Malvin. Har det varit ett drama? Du, jag bannade honom från Arkserver för att han skrev grova meddelanden och så blockade mig för han blev aspist. Han fattade inte varför jag bannade honom. Det är på riktigt vad som hände. Till mig sa han att det var så här, att han joinade en Arkserver och så blev han kickad direkt. Det var inte vad som hände. Han skrev en fucking penis som gjorde någonting väldigt fint i chatten. Okej. Okay. Men kör vi komp eller? Jag antar det. Ja. Men alltså det är inte liksom han kan ju. Jag vill ju spela med er. Jag vill köra komp liksom. Jag är på riktigt en match ifrån på min support och komma i fucking platinum. Isak, hade vi vunnit den förra matchen hade jag kommit i platinum och du hade kommit i diamond. Okej. Okay. Vi kör max en DPS för annars kommer det ta jävla halvår att komma in i ett game. Ja, men jag drar tank då. Support eller tank? Okej, då kör. Nej, vänta, jag kör support. Jag kör support för om vi vinner den här matchen. Support. För jag måste fucking köra support. Jävla Isak, du har inte världens högsta SR med DPS. Jag vill komma upp i plat. Igår körde jag och Ludde, då hamnade vi i ball med massa jävla throwers. Jag är sad. Jag vill komma i platinum med healer. Jag vill komma i platinum med healer, jag är på riktigt en match ifrån. Eller jag menar tank. Ja, jag ska köra mina placements efter vi vunnit den här matchen. 120 plus 120 är 240. Ah, jag kör sjön i veckan. Jag kör lucko, obviously. 120 plus 120 är 240 plus 300. Nu ska vi fucking vinna den här matchen, pojkar. Jag springer på toa jättesnabbt. 420 SR får jag. Köra han. Han valde Genji, men jag ville köra han. Han valde Genji, men jag vill köra han. Oh, di di do di di do da nej, hej! Alltså man kan inte säga att jag dissat Melvin nu. För att han hade också chansen att joina. Vem ska jag köra? Kör någon du är bra med. Men, vem behöver vi? Youngret kanske? Vi måste ju veta, det är lite svårt för. Det beror ju på vad de har för lag. Om de har kanske en Zenyatta, då kan du ju köra Reaper och bara gå bakom. So fucking fast! Tvätta inte ens händerna! Åh, fy fan vad är det? Åh, herregud. Nej, jag tror inte på det. Vadå? Att du inte tvättar händerna. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Gross. Jag behövde ju hinna med. Nu vinner vi den här matchen, pojkar. Nej, de har Widow. De har en powerboostad Widow. Jag divar dem. Åh jävlar, jag blev fucking sniper av Widow. Jävlar, deras Widow är fan inte dålig direkt. Åh, alltså jädra om han blir pokedealad eller? Jag tar 300 damage för han hade knappt halv åpet kvar. Det är fan bra att de pokedealar en Widow. Mörs rassar i våra spawn. Herregud, bra du fick hon. Bra fick. Nu kan inte hon deras... Jag divar dem lite. Nice. Jag bara vilar. Nej. Det var en halv skur. Det var en halv skur. Okej, jag tror jag ska köra shield tank. Jag kör shield tank. Mr. Pitbull. Får jag kalla dig Mr. Pitbull från dem nu? Gissa vilken är min nya DPS main är? Jag vet inte, Ash kanske? Nej, Torbjörn! Fast jag är fan bra med Torbjörn! Jag köpte precis guldvapen till Hanzo, vet inte varför. Jag är jättedåligt med Hanzo. Du skulle köpa till McCree. Ja, jag ska köpa till Torbjörn. Om man är intelligent så skjuter man inte på en Sigma som håller på sådär. Nej. Åh, vi fick med Marcy.
Jalla! Roadhog bakom, Roadhog bakom. Han är stannad. Reaper och Sigma över det. Nej, jag blev fucking snipad. Roadhog bakom. Ja, oh, Widow snipade båda supportsen. Det här är inte positivt. Jag har inte satt henne på en andra headshot till. Bara bodyshots. Alltså, jag sa as. Alltså, det är synd att inte de andra i laget hör. Kom igen, ta den jävla Roadhoggen. Där, bra. Han död. Till båda ni var döda. Men alltså... Men ser att Mercy är seriöst att... Jag sätter en sköld. Mm, jag fucking så såg det. Ta Sigma. Ta Moira, hon är ett. Jag fick Sigma. Bra jobbat, bra jobbat. Reaper över oss. Widow, Widow, Widow. Reaper går på mig. Ta Widow. Hon är ganska låg. Jag stannar bara och håller på att pusha payloaden så kan inte göra så mycket. Vi gör typ den enda här. Roadhog över oss. Ja, vi möter inte direkt de bästa spelarna. Alltså, de är inte dåliga. Alltså, de är inte bra på komp. Ja, jag dog av mercyn. Okej, de wastear typ Roadhogs ult där. Åh, vi pushar nästan in den där. De wastear typ Roadhogs ult för den där. Group up. Men, kom om igen då, Arno och Diva. Group up. Om de går in och dör nu blir jag faktiskt väldigt död. Kommer ni pojkar? Kom igen, kom in i min lilla bubblis med speed boost. Ja, Reaper bakom. Han står där och grejar. Han kommer ulta antagligen. Eller antagligen, han kommer 100% ulta. Jag har min ult. Jag bara... Vi blir så jävla låg! Nej, men han blir fucking... Nej. Åh, jävlar! Ah, fucking hell! Kom då. Kom nu! Ja, oh, jag ser det, men han blir pocket till Lovemers. Jag ska gå in och ulta, eller? Do it. Jag legit här på. Bra. Bra där. Var det låg? Åh, jävlar. Fuck. Jag har inte reagerat för jag var så jävla låg. Ta den där Widow då. Bra. Kom igen, nu speedboostar vi Isak. Ja, Reaper behöver heals. Ska jag bara ha Sigma pusha eller? Ja, det är jag. Det var du då. Åh, oh, fuck, nu kom hela den med mig. Jag sweeper var ett HP. Reaper går bakom mig. Buppa honom igen. Jag buppar ihjäl honom. Bra, det var. Okej, nu pushar vi. Nej! Fick ingen ulten för det där. På riktigt, han hookade mig i sista sekunden på ulten. Det ser jag otur när det händer. Fiff, det var ju sista millisekunden på ulten också. Jävlar, fucking hell. Nej, jag dog. Oj då. Kom igen nu då. Och ja, de hade mig, jippe. Ja, man får väl bara 60 sekunder nu. Nu pushar vi den. Go for it! Mercy låg. Jag pushar in. Oh, just det, de har mig nu. Nej, ha dem. Det är det första jag gör. Jag blev helt rädd av det första jag gör. Reaper. Nej, han lever han. Han kommer dö när som helst. Jag ultar. Varför går de diva bakom? Han tror att han kan döda alla, men det är en diva pratar om. Ta mig nu. Jag fick hon. Ja, men ta point nu då, vi fucking... Jag fick Sigma. Alltså jag måste contesta, vi måste contesta pojkar. Eller vi måste, pusha. Egentligen heter det. Vi kan inte bara contesta.
För det är inte vi som har fördelar. Fucking Reaper. Men va? Ta Reaper nu då. Alltså det är det. Åh herregud. Hon är så jävla broken range. Diva C-line inte nu ditt jävla re. Nej. Alltså Mora är så jävla broken. Det är helt sinnessjukt. Men vi måste vinna den här matchen! Hon kan fan skjuta igen! Kan... Isaac! Nu låter du sådär igen. Det gör ont i min själ. Förlåt mig, Vidar. Jag ska inte upprepas. Despacito! Kör du själv! Va? Man, han står så här på Rissa. När körde kill, tänk att det är jävligt bra. Ja, det gick faktiskt bra tills du switchade till Reinhardt. Ja, jag vet. Men ja, det kändes inte som att jag gjorde någonting med Sigma. Kom igen, vi kan ju fortfarande ta det här. Det gör vi. Och de hade liksom Reaper och... Det här blir easy peasy lemon squeezy, pojkar. Våran diva är ju usel. Hon är riktigt alla kass. Du säger inte att jag är världens bästa spelare. Men... Så, jag kanske kan få ner... Vad fast var ni borta visp? Vad typäkar. Och Reaper, vad gör Reaper? Han har inget att göra. Mm. Det är bara du och jag som ska vara här egentligen. Ja. Ja, våran fucking Orissa och Anna kom ju för sent också. Amen. De tar ju... Vad fan kom till? Vad? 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 Varför nej, ens? Alltså, ni bara stod där borta och så kommer de och fucking helt pushar en ensam Lucy som bara står där. Ja, men det var... Jag skulle ju... Jag bopade ner deras roadhog. Jag behöver lite healing. Ja, men ni är bra ifrån i alla fall. Oh, we do it on act. Ja, nu kan du upp den där. Jag tror att vi måste ha med healingen med Lucio. Och det är Anna. Egentligen är det Anna som ska byta. Men vi kan inte riktigt se till hon att byta. Sant. Men alltså för fan, jag blir dödad 2 gånger i rad på riktigt. Jag har inte kunnat göra någonting på den här tiden. Jag försöker hila så gott jag kan, men jag blir helt jävla instakillad så fort jag kommer på point. Jag backar. Bara repar till en bara 40% som är duktig. Kom igen nu då. Ah, jag blev på riktigt inpushad. Ah, jag har blivit instakillad på riktigt 3 gånger nu i rad. Så, först i så fort första gången i pushen så har jag blivit helt jävla dödad. Och... Nej, det var inte bra. Oj. Ah, jag kommer. Isak, du är nästan död. Men jag fick några kills. Nu så. Så youngshot. Ja, jag blev headshotad igen av Widow. Sigma är bakom. Ja, men deras lag är på point också. Åh, oh, Moirette. Varför kom? Jag kommer. Bra. Okej. Det är sjukt hur bra ni klarar utan en hel fucking healer, för jag har dött så jävla många gånger. Fucking kom och ta heals all ni critical på riktigt. Inte jag. Nej, men nästan alla i laget var fucking critical då. Men inte jag. Gud, vad hela jävla laget spelar aggressivt. Stanna som en grupp. Sluta pusha en i taget, era jävla dårar. Jag pratar inte med er, okej? Okay? För det är basically helt enkelt en playstyle, men... Sorry, jag visste inte att hela deras jävla lag skulle vinna.
Ja, så jag måste backa nu antar jag. Isak, du suger! Jag vet. Oh shit! Hjälp, jag kommer dö! Jag pushar in payloaden här. Ja, men vad fan. Varför gör de det? Jo, för att vi inte på den. Kom igen. Ta Sigma då. Sigma ett. Va? Jag dog, stod det. Så respawnade jag fucking på point och så dog jag igen. Jag fattar inte. Hallå? Hallå? Vad hände? Jag bara healing då, därför jag stod helt still. Det är lite skit. Nej, tycker jag med. Men vad fan, vi kanske tar den här nu, kom igen. Ja, riktigt. Åh, kom igen nu då, kom igen nu då. Bra, riktigt bra. Ja, det där var jättenödvändigt guld, för fan. Ja, jag dog ändå. Nej, kom igen då. Vi har ju den nästan. Ja, jag kommer tillbaka med min ult. Jag står bara här. Jag speedboostar för att komma fucking dit snabbt som attan nu. Kom igen då! Låt dem inte ta den! Nej, jag vet! Vi får inte låta dem ha den! Det är så jävla re-moment. Åh, jag tog honom! Jag distraherar dem här idag. Vem är på point ens? Oh, jag kommer dö. Om inte jag får in. Bra där! Bra där! Vem är på Reaper? Jag ser dig på riktigt ingenting! Nej! Hon är död. Nej, vad? Ja! Nej! Alltså, vad fan? Nej! Vad händer? Alex, jag fick hon! Nej! Ni är sjukt! Ja! Fuck yeah!